Så, då kommer den andra instruktionsfilmen som handlar om spelet Kampen om fluxkristallerna. Den visar hur man går runt i den här världen som äventyrare. Vi har två äventyrare som spelar, det här är magiken och jägaren. Vi tänker oss två spelare och de har då valt sina karaktärer och fått sina karaktärsblad. Till varje karaktär hör det tre tärningar och de använder man bland annat för att vara ute och gå. I början på varje dag, en runda kallas för en dag i det här spelet, så slår spelarna sina egna tärningar. Alla slår samtidigt och sen så kollar man hur många lika man slår. I det här fallet kan vi konstatera att magikern slog bara en lika, bara singlar. Medan jägaren faktiskt slog ett par här, två stycken fyror. Och då får jägaren gå högst två steg och magikern får gå högst ett steg den här dagen. Och de kan följas åt om de vill. När man hamnar någonstans så kanske jägaren går ut dit förresten. Jägaren nästan. Så drar man ett äventyrskort för det område man står på. Så magikern här drar ett kort från fälten. Medan jägaren drar ett kort från ljusa skogen. Och sen så får man se vad som händer. Här var oj, en orsk grupp. Farligt. Det tar vi i nästa film. Om man kommer fram till en särskild plats, kanske svärdsmästarens akademi eller gyllene trädens dal eller soldatskolan eller förstås då magiska universitetet. Så. Då drar man inte ett kort, utan när alla kort är dragna och utspelade så får man välja en handling som finns på de platserna och göra det istället. Så. Följas åt kan vara bra ibland, ibland inte. Vi ska se ett exempel på det i nästa film.